Välkommen till en programserie i kyrkans närradio om Lina Sandell. En serieprogram jag kallar Lina Sandell i sin tid. Detta första program i serien har som underrubrik Introduktion till serien och prästfamiljen i Frödryd. Lina kommer själv att komma till tals, framförallt genom det brev från henne som jag har tillgång till och som jag kommer att citera direkt ur. Det rör sig om många hundra brev som finns bevarade från hennes hand. Till min hjälp att läsa Linas texter har jag Annika Andersson. I detta första program vill jag introducera serien, säga något om källorna och presentera prästfamiljen Sandell. Låt mig börja med rubriken Lina Sandell i sin tid. Jag använder namnet hon bar första halvan av sitt liv. Det är namn hon är mest känd för i vår tid, nämligen Lina Sandell. När hon gifte sig med Oscar Berg tog hon hans efternamn och hette då Lina Berg, men använder i officiella sammanhang tillägget Född Sandell. Det är också vad som står på hennes gravsten på Solna kyrkogård. Lina Berg, född Sandell. På stenen står också hennes författarsignatur L.S. Den signaturen använde hon livet ut. Så man kan med fog säga att hon som författarinna och diktare indirekt kallade sig Lina Sandell. Också när hon hade det borgerliga namnet Berg. Så till titens fortsättning i sin tid. Prepositionen i är särskilt viktig eftersom hon skriver i realtid. För oss är breven historiska dokument, men inte för Lina. Hon berättar om skeendena medan det pågår utan det facit vi har i historiens ljus. Nu något om mina källor till denna programserie. Jag har tillgång till de flesta biografier som under drygt hundra år kommit ut om Lina Sandell. Och när det behövs för sammanhangets skull kommer jag att citera ur dessa. När det är vad som kan kallas allmänt kända fakta om Linas levnad nöjer jag mig bara med att nämna dessa utan att nödvändigtvis göra källhänvisningar. Ett huvudsyfte med denna serie är att låta Linas egna ord tala. För att göra det lättare att följa med i hennes framställning är språket något moderniserat. Inledningsvis nämnde jag att jag har tillgång till en stor samling brev från Lina, liksom en hel del brev skrivna till henne. Denna brevsamling finns i Sandellarkivet i Lunds universitetsbibliotek. och Detta är en primär källa för den som vill lära känna Lina Sandell och hennes liv. När det gäller detta Sandellarkiv måste två viktiga personer nämnas. Den ena är Ernst Newman. Han var teolog med kyrkohistoria som huvudämne, docent i Lund, sedermera professor i Åbo. Han blev domprost i Lund 1941, en tjänst han hade till sin död som 60-åring 1949. Han var särskilt intresserad av väckelserörelserna på 1800-talet. och I den forskningen träffar han på namn som Lina Sandell och Oskar Arnfeldt. 1926 kontaktade han en sandell som bodde i Djursholm, nämligen Nathanael Sandell. Han är den andra nyckelpersonen när det gäller Sandellarkivets tillkomst. Han var verkligen rätt person att kontakta. Han hade nämligen vuxit upp som fosterson till Lina och Oskar Berg och hade en hel del material från familjen Sandell i sin ägo. Både efter Lina och hennes far Jonas Sandell som var Natanaels egen morfar. Redan i det första brevet till Hans Newman nämner Nathanael att mycket material inte längre finns kvar eftersom det efter Linas och Oskars död Båda dog 1903, eldades upp mängder av papper, oklart av vem. Korrespondensen mellan Ernst Newman och Nathanael Sandell pågick fram till Nathanaels död 1940. Dessa donationshandlingar finns också på Lunds universitetsbibliotek. Nathanael Sandell verkar ha uppskattat professor Newmans intresse för materialet och måste ha gjort betydande ansträngningar för att samla ihop så mycket material som möjligt. Han gjorde skillnad mellan det personliga och det privata och därför har han särskilt markerat privata delar av materialet som han inte ville skulle komma ut till offentligheten. Möjligen är det också i samband med donationen som delar av brev blivit bortklippta. Den största brevsamlingen som Nathanael Sandell lyckades samla ihop är korrespondensen mellan Lina och hennes mentor i Jönköping, visar häradshövdingen Tor Hartvig Odenkrans. Det handlar om ett par hundra brev i vardera riktningen. Kanske den viktigaste källan när det gäller Linas liv och roll i väckelsen. En annan betydande brevsamling som Nathanael lämnade till UB är Linas brev till systern Matilda, som var Nathanaels mor, som dog i ganska unga år. Andra större brevsamlingar som lämnades in till UB är breven som Lina skrev till sin väninna Henriette Rydingsvärd. Denna brevsamling är den mest omfattande när det gäller antalet år. Breven är skrivna åren 1857 till 1901. Brev som prinsessan Eugenie, syster till kung Oscar II, skrev till Lina finns också bevarade. Liksom ett femtiotal brev som Linas väninna Augusta Almqvist skrev till Lina. År 1999 kom det till UB in en stor brevsamling. Brev som Lina skrivit just till denna väninna Augusta Almqvist. Dessa brev är min huvudkälla för denna programserie, Lina Sandell i sin tid. Det är mycket personliga brev skrivna åren 1858 till 1887. Det rör sig om mer än 300 brev, alltså skrivna under 30 års tid. Att dessa brev kom in till Sandellarkivet så sent beror på att de först hade som hand av Almqvistfamiljen, till vilken jag kommer att återkomma, och sedan av litteraturprofessorn Staffan Björk. Birgit Rausing hade tillgång till dessa brev när hon gjorde sin stora bok om konstnärinnan Ester Almqvist, dotter till Linas veninna Augusta. Bland de biografier som kommit ut om Lina Sandell vill jag nämna Sigrid Storckenfeldt, Lina Sandell, LS utgiven 1906. Johannes Rinman, Lina Sandell, Hennes samtid och vår, utgiven 1932. ann marie Riber, Lina Sandell, översättning från norska, utgiven 1950. Oskar Lövgren, Lina Sandell, hennes liv och sångdiktning, utgiven 1965. Anne Nilsson, Flickan i trädet, en bok om Lina Sandell, utgiven 1985. Per Harling, Ett ögonblick i sänder, Lina Sandell och hennes sånger, utgiven 2003. I detta sammanhang vill jag också nämna att jag ända från min uppväxt haft ett stort intresse för Lina Sandell. Åren 1959 till 65 bodde familjen i Fröderyds prästgård och jag fick till och med hjälpa till med guidningen i Sandellmuseet. Min far Josef Inberg var, likt Linas far Jonas, kyrkoherde i Fröderyd dock hundra år senare. Viktig kunskap och inspiration har jag också fått från min bror Rune Inberg som bedriver akademisk forskning om bland annat Carl-Olof Rosenius och Lina Sandell. Så långt mina viktigaste källor till denna programserie, Lina Sandell i sin tid. Det går inte att förstå Lina Sandells liv och verk utan att förstå hur viktig hennes far, prosten Jonas Sandell, var för henne. Genom att hon som barn var mycket sjuklig kom hon att tillbringa en stor del av sin barndom tillsammans med fadern i hans arbetsrum inrymt i en annexbyggnad till prästgården i Fröderyd. I denna byggnad, som alltså ännu finns kvar, är sedan åtskilliga decennier inrett ett Sandell och hembygdsmuseum. Fadern och hans olika adjunkter kom att bli hennes lärare i den skolutbildning hon fick i hemmet. Vi förflyttar oss nu ett par århundraden tillbaka i tiden, nämligen till den 10 juli år 1818. Denna dag gifte sig magister Jonas Sandell med prostdottern i Lenhovda, Fredrika Engstrand. De båda makarna Sandell kom ur helt olika förhållanden. Linas mor Fredrika, född 1789, kom ur en prästsläkt sedan många generationer, medan fadern Jonas kom från en fattig bondfamilj i Lenhovda. Hur kunde han göra sin klassresa? Lina berättar om fadern i Korsblomman för år 1866 och i boken Kristliga levnadsteckningar som kom ut 1892. Hon berättar att Jonas mor, Ingeborg Hemmingsdotter, dog några månader efter Jonas födelse. Det fanns äldre syskon, så när en släkting åtog sig att ta Jonas som fosterbarn så antog fadern Nils Nilsson erbjudandet. Jonas fick växa upp i Karlskrona hos denna familj Sandell och tog deras efternamn. Han fick skolutbildning i Karlskrona och Växjö, studerade till präst i Lund och prästvides 1813 för Växjö stift. Han var då 23 år gammal. Jonas Sandells anteckningar om sitt liv finns idag i Sandellarkivet i Lund. Han skriver om dagen för bröllopet, citat. ”Den 10 juli detta år fullbordades föreningen med den maka jag valt. Vårt bröllop var enkelt. I Lenhovda dröjde min hustru till årets slut, var efter flyttningen skedde till Hassla, där vi levde sju lyckliga år.” Slutsitat. Hassla var en liten gård i Lenhovda som ägdes av prosten Engstrand. Under denna tid arbetade Jonas i Växjö som lärare vid elementarskolan, medan Fredrika tog hand om den växande familjen. Barnen som föddes var Kristina 1819, Johan 1821 och Charlotta 1823. Jonas var inte bara lärare utan anlitades också i den enskilda själavården. En av dem som sökte hans ledning var den unge Peter Wieselgren. Lina berättar att Jonas gav mycket andlig vägledning vilken skedde under långa promenader för att inte kunna anses bryta mot konventikelplakatet av år 1726. Under Växjötiden predikade Jonas ofta i domkyrkan, särskilt vid aftonsången, men även i omgivande kyrkor. Han åtnjöt stort förtroende hos biskop Mörner, som var skolans inspektor. En sak oroade dock Sandell. Han kände inte av något lidande för Kristi skull. På vilket sätt bar han Kristi kors? När Sandell återvände till Småland från tiden i Lund hörde han talas om Peter Lorens Sellergren, den försupne prästen i Helleberga, som församlingsborna kunde hitta redlöst berusad i diket när de var på väg till gudstjänsten i kyrkan. Denne Sellegren genomgick en genomgripande omvändelse och blev en mycket anlitad själasörjare. Sandell hörde talas om denna kollega i kontraktet men hade ingen lust att bli bekant med honom. Det blev ändå så att Jonas hälsade på Sellegren i Helleberga Ett besök som gjorde stort intryck på honom. Det började brevväxla, vilket ledde till att Sandell också genomgick en radikal omvändelse. Lina gör en intressant notering i sin berättelse om fadern. En stor del av de brev i andliga ämnen av Sellergren som sedermera utgivits från trycket är skrivna till Sandell. Hur väl Jonas än uppskattade arbetet i skolan och kontakten med eleverna saknade han ändå detta att få tjäna som präst att, citat, ”som själasörjare kalla och bjuda till Lammets bröllopsmåltid”. Slutcitat. Han sökte och fick komministertjänsten vid domkyrkan och tillträdde den 1826. Då var biskop Mörner död och hade efterträtts av Esaias Tegnér. Ungefär samtidigt som Sandell med sin familj flyttade in i kommunisterbostaden vid domkyrkan flyttade biskop Tegnér till Växjö. Tegnér hade varit viktig för Sandell under tiden i Lund men Jonas tyckte ändå att det hade varit lyckligare om Tegnér stannat i Lund. Trots att Sandell nu helt bytt andlig inriktning skriver Lina att häng ner omfattade farden med samma välvilja som tidigare och gärna hörde Sandell predika i domkyrkan. Jonas fick också förtroendet att konfirmera två av biskopens döttrar. I den dagbok som Jonas skrev, alltifrån sin omvändelse skriver han mycket om tidens andliga strömningar. Vi kan tänka över en formulering som denna. Citat. ”Tidsandan vill vara religiös, men är dock ingenting mindre.” Slutcitat. Först åtta år efter det att Jonas och Fredrika gifte sig bor familjen Sandell samlat. Nu alltså i kommunisterbostaden i Växjö och i familjen finns tre barn. När Jonas ser tillbaka på sina fem år i domkyrkan får han, citat, ämnen till både glada och sorgliga betraktelser. Slut, citat. Han röner nästan odelad välvilja, vilket inte är hälsosamt för den inre människan. Och Detta kostar mycken hård kamp. En vecka före jul 1826 föds den andra sonen, Carl Wilhelm. Hans namn kommer att leva vidare genom hans kända lilla syster Karolina Wilhelmina. Därför att just på dagen för flyttningen 1831 till Fröderyd, där Jonas blivit utnämnd till kyrkoherde, avlider den lille Carl Wilhelm. Med på flyttlassen fanns alltså även kistan med den lille i. Lina berättar att Jonas såg framför sig genom bedrövelsens moln dessa löftesord, citat. ”Frukta dig icke allenast tro”. Slutsitat. Låt oss nu lyssna till hur Lina beskriver sin fars gärning som präst. Han var icke egentligen vad man kallar väckelsepredikant. Hans röst hade mera av den evangeliska locktonens natur. Vad som förnämligast utmärkte honom var herdesinnet. Det undervisande, ledande, tröstande och förmanande elementet utgjorde grunddraget i hans framställning. Härav kom att frälsningssökande själar med förtroende vände sig till honom och att hans enskilda själavård blev ganska vidsträckt. Olina berättar att fadern ville förnya bibelbruket i hemmen. Han åkte runt och höll så kallade bibelstunder i byarna. Han ömmade särskilt för det uppväxande släktet. Han anställde skolläraren Johan Fröderberg och lät uppföra skolhus i socknen. Konfirmationsläsningen hade han först i prästgården, sedan i det nyuppförda skolhuset vid kyrkan. Han hade ett stort missionsintresse och bildade en missionsförening. Efter några år startade han också en nykterhetsförening. År 1839 utnämndes Jonas Sandell till häradsprost över Västra härad. Han försökte påverka sina ämbetsbröder till fortsatta studier och inrättade därför ett särskilt lånebibliotek för herradets präster. Så långt Lina om sin far. Hon var oerhört hemkär, men det jordiska hemmet med tryggheten och kärleken som det stod för, är bara en avbild av det himmelska hemmet. Detta dubbla perspektiv med de båda hemmen finns med i salmen. Jag är en gäst och främling. År 1831 tillträdde alltså Jonas Sandell tjänsten som kyrkoherde i Fröderyds pastorat i vilket ingick Fröderyds, Bäckaby och Ramkvilla församlingar. Året efter familjens flyttning till Fröderyd föddes Lina med dopnamnen Karolina Wilhelmina, uppkallad efter den avlidne brodern Karl Wilhelm. Lina föddes den 3 oktober 1832. Två år senare föddes det sista barnet Matilda. Lina och Tilda kom att stå varandra väldigt nära. Det fanns fyra döttrar i prästfamiljen Sandell. För prästdöttrar var det mer eller mindre självklart att de skulle gifta sig med präster och sedan få söner som kunde bli präster. Så hade det länge sett ut på Fredrika Sandells sida. När det gäller Linas systrar blev alla tre prästfruar. Äldsta systern Kristina gifte sig med Per Nordström han började som adjungt hos prosten Sandell, gifte sig med dottern Kristina och de bodde sedan i Bäckaby, Barnarp, Öggestorp och Bankeryd. Tiden i Bankeryd blev bara ett år. Per Nordström dog 1857 i koleraepidemin som härjade i socknen. I detta äktenskap föddes inga barn. Kristina flyttade hem till Fröderyd som enka. Per Nordström hade under adjunktstiden undervisat Lina. Det finns ett brev från honom till henne, skrivet till hennes tolvårsdag. I detta brev uppmuntrar han henne att fortsätta skriva dikter och han uppmanar henne att berätta sin årslånga sjukdomshistoria för syster Matilda så att hon kunde teckna ner den. Detta skedde också och den berättelsen finns bevarad. Jag återkommer till den i nästa program. Per Nordström uppmanar sin elev att använda förmågan att skriva som Gud har givit henne till Guds ära och hennes anhörigas glädje. Inte kunde han väl ana att hon skulle skriva så att det blev hela svenska folket till glädje för generationer framåt. Som enka flyttade alltså Kristina hem till Fröderyd 1858, samma år som fadern drunknade. Till faderns död återkommer jag i ett senare program. Två år senare gifte sig Kristina med faderns efterträdare Nils Holmer, Denne förvaltade inte det drygt 25-åriga andliga arvet efter Jonas Sandell, utan enligt Lina gjorde han allt han kunde för att rasera det. Hon beskriver i brev vilken plåga det erfaren att lyssna till hans förkunnelse. Hon kallar då också hemsökningen före detta Fröjderyd. Dock blev deras relation bättre innan han dog i början av 1870-talet. Kristina födde en son som dog efter ett halvår och ett par år senare dog också hon. Så långt om den äldsta systern Kristina. Nu till syster nummer två, Charlotta. Bland de unga präster som kom till Jonas Sandell för att söka hans råd och vägledning fanns Knut W. Almqvist Lina berättar i levnadsteckningen över honom att han som 25-åring kom till Fröderyd för att tala med Sandell om själens angelägenheter. Detta besök blev avgörande för hela Almqvists framtid. I Sandell fick han en faderlig vän och rådgivare. Efter prästvinningen och tjänsten i Jönköping återupptog han besöken i Fröderyd och nu hade han Citat, ”funnit en blygt doftande blomma som spridde frid och glädje kring hans stig”. Slutsitat. I januari 1850 gifte han sig med Lina, syster Charlotta. De bosatte sig i Jönköping. Almqvist var lärare i läroverket och ledare i det Jönköpings traktatsällskap, där även vice häradshövdingen Odenkrans och ledaren för flickskolan, Aurora Storkenfeldt, var tongivande personer. Också viktiga för Lina. I Charlottas och Knuts äktenskap föddes fem barn av vilka tre nådde vuxen ålder, nämligen Anna, Hedvig och Martin. Kort tid efter Martins födelse blev Charlotta sjuk. Under hennes sjukdomstid bodde Lina i Jönköping och tog hand om henne och barnen. Året efter Jonas död avled Charlotta och Lina fick under en tid ansvar för barnen. Kort tid efteråt gifte Knut om sig till Linas stora glädje med hennes väninna Augusta Svan. Den nya familjen Almqvist bodde kvar en kort tid i Jönköping och flyttade sedan till Linneryd där Knut ett kyrkoherde. Under tiden där fick Knut att bli missionsföreståndare för EFS. Och Man bodde då några år i Bromma, på Johannelund, där också de tre döttrarna Ester, Elisabet och Maria föddes. Knuts hälsa viktade och han sökte sig tillbaka till Småland, denna gång till Nöbbelö, där han dog 1878. Under alla år höll Lina och Augusta en tät kontakt och Det finns idag alltså över 300 brev som Lina under 30 års tid skrivit till sin citat, älskade syster Augusta. Slutcitat. Tredje systern Matilda var två år yngre än Lina och var den syster som stod Lina närmast. I Linas brev till Matilda står det helt klart att hon, sedan hon var barn, räknade med att gifta sig med en präst. När hon var 21 år gammal gifte hon sig med den drygt tio år äldre prästen i Nydala, August Pettersson. I sina levnadsminnen har han berättat hur han på resa genom Fröderyd stannade till i prästgården och då mötte Matilda. August fanns redan i Nydala som gårdspredikant på Nydala säteri men nu blev han kommunister i Nydala församling och de flyttade in i Hökabergs prästgård. Om livet i Nydala får vi reda på mycket genom Linas brev. Dels genom det brev hon skrev till sin syster, dels genom breven till Augusta. Många av dem skrivna under Linas långa vistelser hos sin syster. Enligt Lina hade Tilda, som hon alltså kallade henne, ett hårt liv. Hon hade i stort sett årliga graviditeter. Under 16 års tid födde Tilda 13 barn. Fyra av dem dog, späda eller små, medan övriga nådde vuxen ålder. När den sista av dem föddes dog Tilda i barnsäng, bara 39 år gammal. De tre äldsta barnen, Nathanael, Hanna och Maria, kom att växa upp i Stockholm som fosterbarn till Lina och Oskar medan de övriga stannar hos August och hans andra hustru Emma Reutersvärd. Ett par år efter Matildas död flyttade familjen till Ölmsta, där August blivit sjukvårdare. Där kom han att tjänstgöra i nästan 25 år fram till sin död 1899. Till sist i denna avdelning om Lina Sandells syskon något om brodern Johan som Lina i brev alltid kallar Janne. Denne Johan hade förväntningarna på sig att följa i faderns fotspår och bli präst. Efter prästvigningen kom han 1846 till Fröderyd som adjunkt till sin far. Efter faderns död var han kvar tills efterträdaren Nils Holmer övertog tjänsten. Johan sökte och fick komministertjänsten i Lannaskede, en församling i grannpastoratet. Där lät han bygga sin prästgård Lannaskedeberg. Han hade då gift sig med Emerentia Nordström, av Lina kallad Mensa. Hon var brorsdotter till tidigare nämnde Per Nordström och hade gått i konfirmationsläsning hos prosten Sandell och därmed säkert också sin blivande make Johan. Johan och Emerentia fick nio barn av vilka två dog späda och ytterligare två dog förefyllda 30 år. Den ena av dessa, Johan, var sjukgymnast i London men dog i USA när han grävde efter guld. Efter de barn som bildade egna familjer finns idag en hel del ättlingar. Lina och svägerskan Mensa verkar till en början haft svårt för varandra. Lina tyckte inte Mensa verkade leva ett andligt liv. Men relationen blev bättre och det var en stor glädje för Lina att hon, när nionde barnet föddes, fick bli hennes fadder och bära henne till dopet. Dessutom fick flickan namnet Lina. Ett namn som fortfarande finns i Johans gren av släkten om än med annat efternamn än Sandell. Efter många år i Lannaskede blev Johan kyrkoherde först i Barnarp och sedan i Rovberga, där han och hustrun Emerentia ligger begravda. De fyra barnen Sandell jag berättat särskilt om idag levde upp till förväntningarna som fanns på dem. Döttrarna att gifta sig med präster och sonen att bli präst Framför Lina låg en helt annan livsuppgift och det är denna den här programserien kommer att beskriva. Och Det kommer alltså framförallt att ske med Linas egna ord genom de många brev som finns bevarade från hennes hand.